Välkomna hit till fondmarknaden.se och jag sitter här idag med Mattias Martinsson, förvaltningschef och grundare till Tundra Fonder. Med en 20 års erfarenhet av investeringar på nya marknader. Och Mattias leder idag ett team av 11 förvaltare och har kontor i Stockholm, Karachi, Ho Chi Minh City bland annat. Först och främst frågan, Mattias, vad är det som ni brukar prata om, frontier markets? Jag skulle säga att det är nästa generation av tillväxtmarknader. Vi brukar säga att det är den grupp av länder som tar över efter länder som Kina, Sydkorea och Thailand etc. Och det handlar väldigt mycket om cykliska mönster där sedan andra världskriget vi har sett hur tillverkningscentrum flyttat från Japan, sen till Sydkorea, Taiwan, sen till Kina under 90-talet och nu är det dags för länder som Vietnam, Bangladesh, Pakistan bland annat. Jag vet ju att ni har haft en fin och mycket bra avkastning under ett antal år. Fondmarknaden bland annat utsåg er till årets tillväxtmarknadsfond förra året. Och vad är det som är så intressant med de här marknaderna? Sett i lite längre perspektiv de kommande 10 åren exempelvis. Jag tror att det är flera saker. För det första så tror vi ju att det som FN har släppt en undersökning som visar att de närmsta 50 åren kommer all ny arbetskraft i världen komma utanför OECD-länderna. Det innebär att i princip alla nya fabriker, en stor del av vägarna som byggs, stormarknader etc. kommer att inte ske på de utvecklade marknaderna. Och allra starkast tror jag att det här temat är på våra marknader som Vietnam, Bangladesh, Pakistan. Just att de går igenom den här tidiga fasen av att utländska investerare intresserar sig för marknaden. Någonting som jag funderar på ibland är hur är det att sitta och förvalta den här typen av bolag från Stockholm som är verksamma på marknader ganska långt bort? Hur ser er modell ut för att förvalta helt enkelt? Vi har ju idag som sagt, jag är ansvarig förvaltare för Tundra Frontier Opportunities, men jag har ju ett team av ytterligare 10 stycken förvaltare och analytiker som hjälper mig. Och det tror jag är en förutsättning. Min dag börjar normalt sett någonstans mellan 4 och 5 på morgonen. Då har vi en gemensam gruppchatt med alla våra analytiker och förvaltare där vi går igenom vad som har hänt på respektive marknad, Pakistan, Vietnam men även övriga frontiermarknader. Jag tror just den lokala närvaron, jag tror ju faktiskt att om 10 år så tror jag inte sparare kommer att acceptera att det finns en Kina-fond som förvaltas av en enskild förvaltare som sitter på andra sidan jordklotet. Det är ungefär lika logiskt som om någon sparare skulle välja en amerikansk förvaltare för att förvalta sin Sverigefond. Varför skulle man göra det? Mm. Vi tror inte på det och det är därför vi satsar på lokal närvaro. Mm. Så trots att fondbolaget är svenskt så har du ändå en lokal närvaro på de marknader du finns? Ja. Jag vet ju också att en viktig del i förvaltningen det är ett hållbarhetsperspektiv. Och hur tänker ni kring det utifrån ett förvaltningsperspektiv? För det första är ju att vi tror att grunden ska man säga med hållbarhet att det finns så många tolkningar. Grunden är det att vi tror att hållbarhet är väldigt lönsamt. Det hjälper oss i vår investeringsprocess. Det andra perspektivet är ju faktiskt, det är rent kommersiellt. Vi tror ju att om vår typ av marknader ska nå en större grupp investerare, institutioner och så vidare, då måste vi visa att det finns ett försök, en modell att ha en transparens i de här bolagen som man på ett liknande sätt som man är vana vid från utvecklade marknader. Så att vi har ju 2 analytiker som enbart arbetar med hållbarhet och utöver det så har vi då även en lokala konsulter som väldigt många andra har därtill. Va? Men för att screena bolagen, gå igenom verksamheten och göra vad vi kan för att öka framförallt transparensen och att få en känsla för hur det faktiskt står till med arbetsmiljöfrågor. Och fyller de inte era krav? Då investerar ni inte i dem helt enkelt? Det händer. Vi stöter på bolag hela tiden där det finns problem. Mm. Och vår process är som så att vi
Om vi bara skulle då sälja innehavet när vi stöter på ett problem, då skulle vi lämna själva problemet i sticket. Då. Utan vi säger att vi initierar en kommunikation med bolaget och inom 12 månader så måste man ha initierat åtgärder. Det går inte, jag tror inte att det går att bara lämna direkt. Va? För att säga att vi hittar problem med ett filter till exempel i en anläggning och släpper ut orent vatten. Jag menar, då ska du först ha dit en fabrikschef som ska titta på det här och sen så ska det till ett styrelsemöte och sen så kanske det till och med en så stor investering att det kräver en ny emission. Man måste ge dem tid, va, om man verkligen vill förändra. Men vara där, trycka på, ha en dialog uppenbart, ja, och långsamt förändra. Det låter som respekt. Man ska ju också tillägga att i det här perspektivet så ska man komma ihåg att i den utvecklade delen av världen så bor det 1 miljard människor. Övriga 6 miljarder och lite till bor i länder som vi kan väldigt mycket mindre om. Och det är självklart liksom att de som kommer störst påverkan på hela samhället, hela världen de kommande 30-40 åren är förstås de här utvecklingsländerna. Om du tittar ut då, vilken marknad eller vilka skulle du vilja lyfta fram då som mest intressanta just nu? Vad tittar ni på? Alltså, vi tror ju vår första fond är ju en Pakistanfond. Och det är en marknad som startades efter i spåren av en rätt stor krasch. Jag skulle säga att de senaste 5 åren har varit jättebra med en uppgång på knappt 300%. Men nu går man in i en ny fas. Man håller på att bli utexaminerad som tillväxtmarknad. Så man får komma in i finrummet tillsammans med Kina och Indien. Och man värderas fortfarande med 40-50% rabatt till de asiatiska tillväxtmarknaderna. Så den ska man inte glömma även om den har gått bra. Bland enskilda, om man säger så här, raketer och som är i en tidigare fas, skulle jag ju vilja säga att Egypten är en sådan marknad. Där har du extremt stora problem med såväl, jag menar, spåren av arabiska våren och sedermera en valutareglering som dödade ekonomin. Nu har man släppt valutan och då har initierat ett reformpaket, va, som sätter igång lokalindustrin. Det tror jag är en marknad som kanske befinner sig där Pakistan befann sig för 4-5 år sedan. Jag vet att det talas en del om Iran. Jag vet inte om ni tittar på det. Man hörde lite grann. Är det möjligt att investera i ett bolag som, eller i ett land som Iran idag? Du kan investera. Det är mer vilken risk du vill ta. Vi känner så finns det idag inte säkra sätt att varken förvara sina aktier eller att genomföra en betalning. Det är det största problemet för oss. Våra investerare är beredda på risk, va? Men inte risken att deras pengar skulle försvinna. Så den risken tar vi aldrig. Så det är mer ett regulatoriskt dilemma som ni har att komma in i den marknaden och investera? Det är det största problemet. Sen ska man komma ihåg, jag tror så här, för att det kommer ju, den här marknaden kommer att öppna, så det är en jättespännande marknad. Det är befolkningsmässigt stor och så vidare. Jag har ju själv varit där, mina kollegor har varit där, vi har tittat på bolagen. Jag tror att det här kommer att vara en marknad där när den väl öppnas upp och att investerare som Tundra kommer att känna sig säkra på marknaden, då kommer du få en inledande ganska kraftig uppgång. Men sen är det rätt mycket problem i många av bolagen. Många är statligt ägda, iransk redovisningsstandard och banksektorn, hur den är faktiska statusen i banksektorn är, vet vi inte riktigt. Va? Så att jag tror att det kan bli lite, kanske lite grann som Ryssland en gång i tiden. En kraftig boom och sen så en ganska så kraftig korrektion därefter. Hur ser, och det är primärt Iran oljetillgångar man vill investera i då, gissar jag, eller finns det andra sektorer som är intressanta i Iran? Iran. Alltså det, det finns ju en, ska man säga, en klyscha eller något man brukar säga, att allting du rör i Iran är tillverkat i Iran. Att det är ju ett, alltså utbildningsmässigt är det ju ett högutbildat land. Och delvis på grund av sanktionerna så har man ju kanske varit så illa tvungna att, liksom, att lösa sin produktion med egna maskiner etc.
Jag tror, när jag var där, mest intressant för mig var kanske faktiskt IT-sektorn. Och läkemedelssektorn tycker jag också var ganska intressant. Sen kommer ju landet ha stora fördelar i energiintensiv industri såsom gödsel, cement etc. Jag vet att ni inte investerar i de marknaderna, Ryssland och Brasilien, som man kanske tänker på som stora tillväxtmarknader. De gick väldigt starkt förra året. Någon kort kommentar bara och utblick. Du rör ju den där i det området, tänker jag mig. Jag tror så här att jag tror för det första att jag är långsiktigt så tror jag att alla tillväxtmarknader, inklusive Brasilien och Ryssland, är liksom ett bra komplement i portföljerna. Jag tror att förra året så handlade ju ganska så mycket om någon form av återkomst av råvarupriserna. Ja. Vi är ju ganska så, vi tror ju att den uppgången kanske inte blir så väldigt mycket större om vi utgår då från oljepriset för att försöka specificera. Och vi ser ju nu till exempel, som exempel att jag var i Lahore här i Pakistan i februari och tittade rätt mycket på solenergi. Mm. Och det vi konstaterar nu är att den nivå på elpriser som investerare är beredda att sätta upp nya solanläggningar i Pakistan motsvarar ett oljepris på $20 fatet och eller ett kolpris på $40. Och det kan göra mig optimistisk ur ett liksom miljöperspektiv, men också kanske ganska försiktig gentemot olja och oljeberoende bolag och ekonomier. Generellt sett så låter det som att vi har en positiv syn från er sida sett på tillväxtmarknader, i alla fall de som ni är investerade på. Det är en stor skara människor som flyttar sig från fattigdom in till en växande medelklass uppenbarligen, och en av den demografiska drivkraften ska ta de här marknaderna vidare, låter det som. Och vill man då investera i någon av Tundras bolag eller fonder, så har man ju möjlighet att göra det via fondmarknaden givetvis, och vi ser med spänning fram emot att höra mer från er, och ser också med spänning fram emot att se vad nästa nya marknad blir när ni lanserar en fond. Jag skulle vilja passa på att tacka för att du kom hit till oss idag. Tack så mycket. Toppen, tack, hej.